Jag ska beräkna den här. Jag börjar med att skriva om den på det sätt som jag brukar ha den i. Minus 10 delat med 2 adderat med minus 24 dividerat med minus 6. Och Ett negativt tal dividerat med ett positivt tal det blir alltid negativt. Så 10 delat, minus 10 delat med 2 det blir minus 5. Och ett negativt tal dividerat med ett negativt tal blir alltid positivt. Så minus 24 dividerat med minus 6 det blir så mycket som 4. Så där. Och Minus 5 plus 4 det är minus 1.